Nej. Sitter vi här igen och nu är det måndag. Måndag. Nya vecka. Mm. Ja. De lämnar tvetydiga uppgifter på nyheterna, tycker jag. Jaså? Ja, en av dem så säger de att ja, nu börjar vi lyfta lite restriktioner här. Och sen säger nästa forskare att det här får vi nog leva med till nästa vår. Står det idag. Ja, men det är han som tycker det. Ja. Det är inte säkert att det blir så. Eller, men det är just det att... Men vi får ju i alla fall inte åka någonstans. Det är så mycket vet vi ju. Inte än. Nej, det kommer nog dröja ett tag. Ja, vad står det? Sveriges mobboffer. Europas mobboffer. Ja, så det är väl bäst att hålla sig hemma då. Ja. Men i Sverige finns ju ställen att åka till. Ja. Det gör det. Mm. Ja. Så har ni några tips där på hemester? Ja. Så kan vi skriva dem. Något som inte innehåller... Klättra till upp till Kebnekaise. Inte Kebnekaise eller... vill inte ha. Nej. Inte så 6 mil vandring. Nej, kanske 1 mil vandring. Ja, jag vet inte vad barnen tyckte. Det var roligt. Jo då, det är roligt. Ja, om man hade tyckt det var roligt. Mm. Det tror jag. Ja, ja men det var ju inte det. Vi skulle prata om nyheter och corona och så. Ja. Utan det var ju kanske en liten sång. En sång var det ju, just det. Det är därför jag var inte här. Idag det är ju ingen duett, men den har ju gjort sig alla möjliga tappningar. Mm, men originalet är... det till en duett. Ja, originalet är skitbra tycker jag. Ja. Massa... Bette Midler. Mm. Men det är massa roliga, stämmer. Bette Midler, det är klart de kan gissa. Gissa kan de ju. Ja. Det är den här, hon kommer med solsken till mig, det var väl Bette Midler. Ja, just det. Ska vi prova det? Ja, kan vi göra. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra. Och så varje med fingrarna. Jag får bara med fingrarna. Det blir svårt att sjunga då. Ja, men jag börjar med fingrarna. Ja, jag är inte med, bara. Nej. Det är du som gör. Ja, life's a sea.
Ja, ni får det så bra. Hej med.